Jag äter vår kvällsmat från igår som bestod av nudlar och broccoli till frukost. What the fuck håller du på med? Åh, vad varmt! Broccolin var jättevarm. Jag brände mig. Så, vad nästa helg du skulle till? Så jävla glad. Varför är du så glad idag? Ursäkta, jag ska nej, du får inte vara glad. Jag bara undrar varför. Jag ska vara arg och sur och deprimerad. Det känns som du borde vara det i och med att du har haft några ordrubbar och sånt. Jag fastnade ju helt vid tvn. Jag bestämde mig för att jag skulle virka på filten, temperaturfilten, för att det var 3 dagar som jag inte hade virkat. Så jag tänkte jag tar igen det i morse för att jag satt och tittade på YouTube också. Och sen så fastnade jag där. Så nu ska jag bara så här sminka timmar lite snabbt så att jag är färdigfixad innan lunch i alla fall. Nu är jag så taggad på lunchen idag. Jag köpte ju nybakat bröd igår. Och jag köpte kantareller. Så jag ska göra kantarelltoast. Varför är du arg? Välkommen till... Välkommen till mitt liv! Du bestämmer inte om det. Vad är du så arg för? Du tror att du är någon jävla chef för det här hushållet. Det är du inte, ska säga det. Du bestämmer inte ett skit. Oj. Tappa bara. Jag tycker det är okej. Är det surdegsbröd? Det är det nog, va? Nej, det tror jag inte. Jag tror de tar på degen. Kanske, jag vet inte. Då var vi här. Mitt ute i ingenstans. I skogarna. I norra Skåne. Där snapphanarna sprang omkring. Kanske inte så långt norrut. Alltså jag bara så här. Nej, jag ska ge mig ut. Jag ska leta efter fucking kantareller. Ni kan ju kanske se det på mig att jag är kanske inte en friluftsmänniska. Jag har liksom så här mina Dr. Martens på mig. Det var dem. Eller tofflor. För jag har ju slängt mina så här träningsskor. För de var ju sönder. Och jag fick ju inse det att jag kanske inte kan gå runt i skogen med tofflor. Så det fick bli de här. Sebbe sa det till mig bara, alltså vi hade behövt köpa gummistövlar till dig. Jag bara, ja. Och Sebbe är även väldigt orolig att jag ska gå in i skogen och aldrig komma ut igen. Han tror på riktigt att jag bara ska gå in någonstans och inte hitta. Men alltså, jag tror faktiskt inte att det hade hänt. Jag har dock 0 erfarenhet av skogen. Mer än Albäcksskogen i Trelleborg. Ska man typ bara gå in här? Jag vet ju att man ska leta vid träd och typ där det växer mossa, och det är det. Oh my god, kolla! Jag skulle tagit med mig någon handske.
Är detta lingon? Eller? Det borde det vara, va? Jag hittar korna. Där inne står de. Så jävla söta de tittar på. Kan du komma hit? Jag älskar kor. Jag har med mig lite fika, en bit kanellängd. På min lilla tur ute nu så har jag lyckats hitta tre jättesmå kantareller. Så det här kanske inte var så jättelyckat. Men jag hittar i alla fall tre små. Det är fan bättre än inga. Alltså den här stigen, eller den ena stigen man kan gå på, för jag följde den tillbaka. Som är så utmärkt. Om man inte var rörelsehindrad innan så blir man fan det efteråt. Alltså jag har fan hållit på att ramla hur många gånger som helst. Är inte detta typ en... Carl Johan. Eller? Jag är osäker för att jag läste så här att undersidan skulle vara lite typ lilaaktig. Och den var den inte. Alltså man vågar ju inte chansa. Alltså jag har ändå hittat en del svampar överlag. Allt annat än kantareller. Alltså nu ska jag bara hitta ut härifrån igen. Kör österut och sväng väster. Okej. Oj vad stökigt det är i bakgrunden. Jag kan inte slänga det där igår. Men skitsamma. Nu ska jag visa er vad jag äntligen har fått hem. En ny symaskin. Det blev en Singer HD 4432 Heavy Duty. Om ni var med i min video när jag skulle göra om i badrummet så höll jag ju på att sy gardiner som jag skulle ha för våra hyllor. Och alltså min symaskin gick sönder då. Alltså jag kände lite på mig att den skulle kanske ge upp när som för att den... Alltså den är jättegammal. Alltså jättegammal. Jag, så här, min mamma har fått den av min gamla mormor, tror jag. Och sen så fick jag den av då Hebbe. Och sen så har jag haft den. De senaste gångerna som jag så här använt den så har den varit lite konstig. Och sen då när jag gjorde gardinerna så liksom totalt gav den upp. Och jag och Sebbe, vi har så här försökt laga den och jag har kollat på massa YouTube-tutorials typ på hur man fixar en symaskin och grejer. Men alltså det verkar ju inte alls som att det fanns något hopp för den överhuvudtaget. Så jag kände lite, okej, alltså den har ju gjort sitt. Den har ju levt i väldigt många år. Så ja, det var väl dags att ersätta den. Och jag har kollat på massa olika YouTube-tutorials. Videos med folk som har så här sykanaler och sånt, vad de tycker är de bästa symaskinerna. Och sen så har jag kollat lite så här folk som jag redan följer som gör olika sytutorials, se vad de har för någon symaskin. Och den här verkar det vara väldigt många som är nöjd med, så jag körde på den här. Man fick med lite grejer. Nice. Sen har vi lite så här instruktions häften. Här har vi snyggingen. Ah, så jävla konstigt uttryck. Så nu så kan jag ju äntligen se färdigt de där jävla gardinerna. Och sen så kommer jag kunna börja sy alla kläder som jag har planerat att jag skulle göra. Alltså gardinerna kanske inte så här är de roligaste sakerna man kan sy. Men
när det kommer till klädesplagg. Det första klädesplagget som jag ska säga, det är faktiskt en kjol. En sån här vit volangkjol. Jag har ett tyg som jag har tänkt att jag ska ha till det här. Tyget i fråga ser ut så här. Alltså det här har jag köpt second hand. Och det är ju ett gammalt lakan. Men så här längst ner så kan ni se så är det liksom med lite spets. Och det tänkte jag att jag ska ha allra längst ner på kjolen liksom. Så att där är den här spetsdelen. Jag tänkte det kan se fint ut. Resten är liksom bara så här. Det här vita tyget. Anledningen till att jag vill börja med den här kjolen är för att man behöver inte något direkt mönster. Utan man kan bara så här utgå ifrån att man ska ha delen på. Alltså själva bandet som ska vara i midjan. Och då tänker jag att jag ska ha ett gummiband där liksom. Och sen så är det liksom tre delar. Så man bara gör lite så här volangigt. Och sen så syr man ihop alla delar. Och sen så är den klar. Jag tänkte att det kan vara ett bra så här första projekt. Nej! Alltså hon låg så mysigt hos mig. Och precis när jag tar fram kameran så vänder hon sig om och sen går hon. Det är jättemycket klarare idag. Det var ju helt grumligt igår. Men kolla här. Man ser liksom rakt igenom. Så jävla nice. Okej, jag håller inte på att drunkna. Alltså så här har jag inte gjort. Så bra ut som det. Här kommer massa fiskar simmandes förbi innan. Alltså ni ser ju här. Här är så klart. Man ser liksom rakt igenom. Men det är liksom helt vindstilla. Ni vet när man så här inte cyklar särskilt ofta. Och så cyklar man en dag. Och sen så ska man cykla dagen efter. Så sätter man sig på cykelsadeln. Och det gör så jävla ont i röven. Så var det för mig idag. Jag ska faktiskt ta en vätskeersättningstablett. För jag har svettats en massa idag. Alltså det har varit så varmt idag. Den varmsta dagen på väldigt länge. Och det var väldigt varmt i skogen. Jag trodde ändå att det skulle vara lite svalare kanske. Lite mer skugga och sånt, men det var svinvarmt. Alltså det var så skönt på stranden. Jag var där jättelänge. Efter jag badade så bara jag satt på bryggan och bara satt och tittade på havet och... Ja, jättehärligt väder. Helt vindstilla liksom. Jättehärligt, jag vill inte ta mig hem. Alltså jag önskar att det kunde vara sommar året runt. Alltså det är så himla mycket bättre på sommaren. När man slipper frysa och man kan bada och man kan vara ute. Och jag älskar så här. Alltså min favoritsak, det är sommarkvällar när det är så här. Det är varmt. Så här lagom som det är just nu. Typ så här 20-22 grader liksom. Klockan är typ 9. Solen så här håller på att gå ner. Fåglarna sjunger. Alltså det är så mysigt. Det är typ min favorittid på dagen och favorittid på året. Det hade varit ännu mer nice om balkongen var klar. Om man kunde sitta där ute. Jag ska göra färdigt balkongen på Sebbes semester. Alltså jag har inte tid innan dess. Jag har jättemycket att göra. Och sen så har jag tänkt, jag pratade lite om att jag tänkte så här att jag skulle ta en vecka där jag inte skulle ladda upp någonting. Men så kommer det inte bli. Jag kommer göra så istället att jag kommer, istället för två vloggar i veckan så kommer jag lägga upp en vlogg i veckan i hela augusti. Så då kommer jag få lite mer tid åt annat. Så då kommer jag ha tid till att
göra färdigt balkongen och liksom filma färdigt det och förhoppningsvis redigera den videon på hur jag har gjort det. Och sen så har jag också tänkt att jag ska passa på att filma en massa då så att jag har material att lägga upp senare. Alltså vi har inte så här direkt några superstora planer inför semestern. Det enda vi egentligen har planerat så här det är att vi har så här typ lite valt ut vilka restauranger vi vill äta på. Och det är det. Vi har bokat bord på ett ställe för att fira att se bara semester. Och sen så kommer vi också på att i samma veva så kommer vår bröllopsdag. Så då tänkte vi, oj vi kanske ska fira den också. Då har vi varit gifta i ett år. Så får vi se lite, jag kommer ha lite extra tid eftersom jag inte kommer behöva sitta med redigering lika mycket då eftersom du bara kommer komma upp en blogg i veckan. Så då kommer jag kunna göra lite mer saker. Så jag tänker att jag kanske ska åka iväg och göra lite. Och kanske också lägga ner lite mer tid på att sy. Och typ hålla på med min junk journal. Spela in de grejerna. Jag vill bli färdig med min korg som jag virkar. Så när jag är färdig med den så att jag kan börja virka på lite höstkläder. För jag tänkte jag får fan börja på det nu för annars så kommer jag ju typ inte hinna bli klar innan hösten kommer. För att jag är lite seg ibland. Ibland tar det mig lite tid att bli färdig med saker och ting. För att jag är lite så här, jag typ tröttnar och så gör jag annat och sen så... Alltså såhär, jag virkar inte jättesnabbt. Alltså såhär, ibland så har vissa personer virkar så fucking snabbt. Jag bara, what? Ja, nej. Men alltså såhär, jag har inte virkat särskilt länge. Så det är inte så konstigt. Så det tar ju lite tid för mig att göra saker. Och sen så kanske jag tröttnar på något projekt och börjar på något annat. Ja, ni fattar. Här är mina svampar som jag plockade. Minisvampar! Ja. Jag får ge mig ut en annan dag också. Jag skrev till Madde att vi borde ut och plocka svamp en dag. Så förhoppningsvis så kan hon någon dag och så kan vi plocka svamp tillsammans. Och så kanske vi kan lyckas hitta mer än 4 kantareller. Alltså jag tänkte sätta mig och ställa in symaskinen. Men jag är så jävla trött. Alltså jag har gått så mycket idag och cyklat och haft mig. Så jag känner bara att jag typ ska gå och lägga mig nu. Men jag hoppas i alla fall att ni har tittat om vloggen. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa. Hejdå!